Jag brukar ofta fundera över våran värld. Och den stora frågan är, vad händer när man är kär? Man blir lycklig och mår bra varenda dag. Men vad händer egentligen i våran hjärncentral? Luften svävar ett kärleksförmån. Signalen bildas och sprids i ditt blod. På cellmembranen sitter fast den på en receptor. Det startar då en kedjereaktion. Man måste förstå att kärleken är kemisk konstruktion som har framgått under 100 miljoner år genom evolution. Signalen bildas och sprids i ditt blod. På cellmembran träffas den på en receptor. Det startar då en kedjereaktion. Man måste